uppvuxen i ett arbetarhem. Min far var murare och min mamma var massör. Där växte jag upp och gick ju i skolan i Mariehamn här i småskolan och började som tidigt och kanske som 9-10-åring lite jobba med olika grejer på, ja, var ute och samlade flaskor på nätterna och när mina föräldrar sov och sålde de sedermera till Mattias Eriksson. När jag skulle låna så kom jag ihåg sen då 10 000 mark från Ålandsbanken för att jag skulle köpa lite oljefilter och lite tändstift och lite fläktremmar och sånt här som man ska ha i lager då. Det var en bankdirektör där som sa att det finns ingen som köper en Mercedes på Åland, kom det ihåg. Det var den här tiden som färgboomen kom, alltså många fick arbeten på färgerna, färgerna förstorades. Bilfärgetrafiken blomstrade. Man ska arbeta och vara sparsam, men man ska aldrig bli snål och girig, aldrig. Då har du tappat liksom själen och hjärta. Man ska jobba för arbete och utveckling, det är arbetsplatser, det ger välstånd om de här går bra. Men det är liksom det som ska vara drivfjärden. Du får aldrig liksom börja titta att jag har det så där mycket, jag har det så där mycket, nu får jag lite till. Jag tror ju att om du ger så tror jag du får. Jag tror ju på den filosofin. Kanske lite barnsligt, men det är roligare att tänka så.